Thank you.
människor. Och en fördel när man bryter stubbar, det är att man... grannländerna, inte bara i grannländerna utan runt om i världen, som en av de främsta företrädarna för den nya musiken i Danmark. Och vi har lyssnat till många verk också här i hörsalen av Per Nørgaard tidigare. Waves är ett stycke för en slagverkare, och den slagverkaren som kommer att ur kromatensemblen så kommer att stå för det, det är Ingvar Hallgren. Nu får jag flytta mig för den här Inva som måste vara med i det stycket. Waves, vågrörelser. Per Nørgaard säger själv om det att det är, kan ses som två olika vågrörelser som är tydligt hörbara för åhörarna. Den ena vågrörelsen, eller vågprincipen, det är den som uppkommer just i vibrationerna av metallen när man anslår den, eller av skinninstrumenten när man anslår det. De vågrörelserna som alltså uppkommer på rent fysikalisk väg. Den andra vågrörelsen är en mer organisk vågrörelse, och den som har att göra med de rytmiska figurer som förekommer. Per Nørgaard arbetar ju gärna med matematiska principer i sina verk. Han arbetar med gyllene snittet. Det är en genomgående princip i många av hans senare verk. Det är speciella geometriska förhållanden där den mindre delen står i förhållande till den större delen som den större delen till helheten. Det har han omsatt i musik. Och också en typ av oändlighetsprincip som just kommer till uttryck i det här stycket Waves. Det kan i det här fallet tas i uttryck till exempel i att en rytm som har fyra slag förändras betoningen, flyttas betoningen från ett slag till det andra. Och man hela tiden alltså upplever en rytmisk vågrörelse. Och det ska komma fram i det här stycket. Vi har inte lyssnat på det ännu, men det ska komma fram, påstår i alla fall tonsättaren. Och det tror jag också att Ingvar Hallgren tänker ta fram i det här stycket som är komponerat 1969. Besättningen är fyra kongas, en stor tamtam, stämda gongs från C till F, en marimba, cymbal, tomtom och två stycken pukor. Några pukor finns ännu inte uppe här. Det blir inga pukor. Det blir inga pukor. De är inte med i en annan version som man har valt att spela. Det finns många versioner ofta av nutida musik som kan utföras efter interpretens olika intentioner. Hoppas att jag inte har tagit något glas som jag behöver använda. Det gör det inte. Då så, då är det alltså Per Nørgaards Waves när omflyttningarna är klara här som vi ska få lyssna till.
exempel om vad de här vågrörelserna gick ut på. Och jag tror att också att man känner det väldigt väl igen Per Nørgaards musik just på de här rytmiska förskjutningarna. Man känner igen det i verket Törn till exempel, som vi har kunnat lyssna till här i två tidigare tillfällen i Kulturhuset. Någon motsvarighet till Per Nørgaard i Danmark är naturligtvis inte Olav Anton Thommesen ännu i Norge. Han är en bra bit mycket yngre än Nørgaard, men har under de senaste åren ryckt fram i ledet bland de allra främsta av de unga norska tonsättarna. I Sverige stiftade vi bekantskap först med ett verk av honom som heter Ett konsertkammer, som framfördes av Norrköpings orkesterförening. Och sen har verken följt slag i slag. För samtida musik så komponerade han ett stycke som heter Gensidig, som blev en otroligt stor framgång såväl bland publiken som de medverkande artisterna och kritiken. Han har sedan fortsatt med framgångar i Sverige. Han komponerade sin opera Hermafroditen för Vadstena-akademin. Den uppfördes alltså i Vadstena på de här sommarfestivalerna som är för innehållsrika och ofta innehåller spännande ny nordisk musikdramatik vid sidan av äldre dramatiska verk som hittas fram ur italienska gömmor. Thommesen hade också med ett stycke som blev en stor framgång vid Nordiska musikdagarna här i höstas. Ett stycke som heter S15 för luta, renässansluta, bihuela och slagverk. Han har ofta intresserat sig för lite originella kombinationer och väldigt gärna försöker han ta fram de dramatiska idéerna, dramatiska talangen hos de musiker som han utnyttjar. Han var väldigt glad just för den här Gensidigen när den framfördes i Stockholm, just för att artisterna så ohämmat bjöd på sig själva när de framförde verket. Han eftersträvar ofta väldigt tydliga effekter för sina åhörare. Och där kan man också kanske dra en parallell till den text som han har valt för Maldoror, ur Maldorors sånger. För att förvirra åhörarna lite grann så står faktiskt författarens originalnamn på textbladet. Det står Isidore Ducasse. Isidore Ducasse hette han förvisso när han föddes i Montevideo 1846. Men när han debuterade som författare så debuterade han med 3 små stjärnor. Det var Maldorors första sång. Den utgavs anonymt 1869 och då fanns det bara 3 små stjärnor efter en initial. Jag tänker på prins Gustav annars, som annars hade G och så några stjärnor. Men det är ingen litterär parallell kanske i det här sammanhanget. Sedan så bestämde han sig i alla fall för att ta ett artistnamn och det var Comte de Lautremont. Och under det namnet är han mera känd och känd i litteraturhistorien. Men han blev inte särskilt gammal, han dog i Paris redan 1870. Och det finns 2 verk utgivna av honom. Dels Maldorors sånger och dels en liten samling poem som är prosadikter som Comte de Lautremont och Isidore Ducasse har skrivit. I hög grad kan man se honom som en föregångare till surrealisterna. Och surrealisterna tog också upp Maldorors sånger som lite grann av en idéskrift i praktiskt hänseende för hela den framväxande surrealismen under slutet på 1800-talet och 1900-talet. Vi ska förstå de här dikterna i hög grad som symbolistiska dikter. Det finns ytterligare alltså en litterär parallell. Vi ska ta dem som symboler för någonting annat än vad som exakt står i texten. Men jag tror faktiskt att Comte de Lautremont skulle ha gillat att få veta att man gör ett musikstycke av hans dikter och till på köpet översätter dem till norska och framför dem. Ni har alltså den norska texten, hoppas jag, framför er. För att våra recitatörer säger att det kan nog vara svårt att uppfatta texten när de pratar i mun på varandra. Men i korthet så handlar det alltså om en hajarnas strid och den upplösningen med hundhajen och simmaren som simmaren, säger jag bara för att det svämmer på norska här, men, och simmaren som förenas i älskog i finalen till det här verket.
Det finns två små tryckfel, jag ska rätta till dem. Det heter inte skepnegungt plagg alldeles i början, utan det heter skepnetungt plagg. Och i tredje stycket på tredje raden så handlar det om en ägglös omelett av människa som välver fortvilvet med lämmenes, ska det stå naturligtvis. Ett som fattas där. Men texterna skrevs ihop mycket snabbt igår för att ni skulle ha ett blad att kunna följa med i. Ja, det ser färgstädat ut här på scenen. Då är det bara också det att de två gästerna, tre gästerna är det, i Kromata-ensemblen, det vill säga recitatörerna här, Kerstin Ståhl och Tom Sandberg, och dirigenten Göran Rydberg kommer fram. Varsågoda. Thank you.
käre sig ile ner och bölgene. Vi är sex. Det är det svindlar svenskige och det bryter sig en bane genom det kokande hav. Hajen är laven strax en äggle som är ett av människorna som lever förtvivlet med henne. Äggles. Ne öjne lyser om den blodige scenen. Men se! Den är borte! Vid horisonten! Det ser ut som en tornado som närmar sig. Thank you.
Adamet, min första älskare.